Hej och välkomna. Idag ska vi titta på Robot 05. Robot 05 var en sjö- och markmålsrobot men kunde även skjutas mot långsamtgående luftmål. Den styrdes via spakenhet 05 och kontakten var via en störfast radiolänk. När man sköt iväg roboten så gick den upp ganska kraftigt för att hamna mitt i synfältet för piloten och sen styrde man den för hand in. Och det satt ett spårljus bak på så att man kunde följa den. Räckvidden ska vara 9 kilometer. Jag brukar skjuta den på ungefär 6 kilometer för att ha så bra träff som möjligt. Så vi säger till markpersonalen, ladda Robot 05. Request rearming. Rearming complete. De breden vi använder, det är ju bland annat då skedesväljaren. Roboten skjuter man i nav när det gäller mark- och sjömål och anfall när det gäller luftmål. Här är själva spakenheten för Robot 05. Man styr med hjälp av den här och man lägger handen ovanpå så det är egentligen bara ett handstöd här. Vapenväljaren ska ju läsas inte uppifrån och ner utan från vänster till höger. I det här fallet då för Robot 05 så väljer man antingen Robot 05 sjö, mark eller luft. I läge Robot 05 sjö då går roboten igenom fartygsskrovet och detonerar inne i utrymmet. Robot 05 mark då detonerar roboten vid anslag och Robot 05 luft då behöver inte roboten träffa flygplanet utan det är så kallad proximity, alltså i närheten av. För att styra roboten så har jag valt följande. Jag har en Thrustmaster Hotas Warthog och där har jag valt att sätta styrningen av roboten på det som heter DMS. Och då styr jag med stickan genom upp, ner, vänster och höger. Och avfyrningen är ju sagt osäkra, trigger safety bracket hold och sen för att skjuta weapon release. Robot 05 mot sjö- och markmål som sagt i navläge och i luft anfall. Trycker över skedesväljaren i anfall, då aktiveras radarn och då kommer man kunna se upp i SI:t om man trycker T1 fix att man får ett avstånd till flygplanet om det är inom räckhåll. Och fördelen med den här roboten var att man behövde inte ligga direkt mot målet hela tiden utan man kunde vika av och styra roboten in mot målet och på så vis inte utsätta sig för onödig eld. Ja, då sitter vi i cockpit. Vi är strax utanför Glenshik. Vi har en landstigningsflotta som är på väg in med ett antal fartyg. Jag lägger mig på ungefär 30-50 meters höjd och lägger det fartyget jag ska skjuta mot strax, ja, ganska så rakt fram. När jag skjuter så går roboten i en ganska kraftig bana uppåt så jag får tvinga ner den och sen så har den en lysmarkör i baken så man kan se var den går någonstans. Och avståndet blir ungefär 5 kilometer. Skjuter. Styr manuellt då. Det finns ingen guidance i den här utan det är bara point and shoot. Sikta på överbyggnaden på fartyget för att få lättare chans att träffa. Och träff. Och som ni ser så är det ju enkla fartyg. Ingenting som skjuter tillbaks. Man kommer så pass nära så att det är oklokt att skjuta mot några andra typer av fartyg. Och det man kan göra det är en upptagning. Hålla runt. Och skjuta härifrån också.
Och då befinner vi oss i luften ovanför Sochi Adler och ska leta markmål. Så då går vi in på Robot 05 mark. Sänker S1, drar av gasen och börjar leta efter mål. Och då ser jag på plattan här att där är nog någonting där. Och träff. Och framför mig har jag en rysk AE-50 och då ställer jag vapenväljaren på Robot 05 luft. Jag kan i det här läget också gå över i skede anfall och trycka T1 fix och då får jag ett avstånd upp i S1. Och när det gäller flygplan så är det bästa är om de går på verkligen rak kurs och inte svänger, för att det blir jättesvårt att träffa annars med 05. Och detta avslutar genomgången av Robot 05. Tack för att ni tittade.